När du vandrat genom livets alla dalar och höjder, genom smärta, genom vällust, genom stillhet och storm, genom trohet, genom falskhet, genom sorger och fröjder, då är dags för dig att säga ditt sista adjö. För efter 30 000 dagar ungefär ska du dö. Vad som händer sedan ingen som vet, många tror sig veta svaret, men ingen talar utav erfarenhet. Låt mig därför bringa klarhet. Det finns ingenting som tyder på ett liv efter detta, när din åldriga lekamen är en vidrig kompost. Vad det gäller själ och ande kan jag bara berätta. Elektrokemiska impulser i hjärnans substans. Detta var din själ och ande så länge de fanns. Men människor blir religiösa ändå, för det är svårt att lämna livet. Detta har jag ganska svårt att förstå, för alla lyckas, det är givet. Efter livet finns det inte några dalar och höjder, ingen smärta, ingen vällust, ingen stillhet och storm, ingen trohet, ingen falskhet, inga sorger och fröjder. Där finns inte någon ondska, någon sorg eller nöd, och den kan inte känna fruktan som redan är död. Men låt oss hysa lite medlidande med alla som är religiösa, för det är de som har ett rent helvete och anledning att vara nervösa. De ska vandra genom skärseld mot den yttersta dagen. De ska ryckas upp ur graven av en gud som är sträng. De ska dömas efter den eskatologiska lagen. Men jag ser ingen fara, jag ska faktiskt bara upphöra att finnas till. Så det är så.